på en liten lermask. Så gör vi. Borste. Snälla ni, när ni ska lägga på en sån här lermask, använd en borste. På fingrarna så finns det lite så här fett och lite, ja men, lite smuts och sånt där. Så att det blir allt bättre med en borste. Piska, piska, piska. Ja, jag vet inte. Nej. Alltså jag har min telefon, men... Ja, just det. Så du kan, men att du kan ta en bild kanske och beskriva för mig då hur skadan ser ut? Mm. Ja. Ja. Varför sprang du? Jag blev asrädd. Varför det? Nej, men jag har blivit antastad ett par gånger här utanför så att jag, ja, det sitter liksom i kroppen. Men du såg ju att han är polis. Nej, jag såg bara dig. Okej. Linda. Du jobbar som väktare. Ute i Hovås bland annat. Ja, precis. Det är en fin bil du har. Mm. Jättefin. Vad kan en sån kosta? 700-800. Har man råd med det på en väktarlön? Ja, alltså jag ärvde pengar så att... Av vem då? Av en släkting. Ja, såklart. Det är sådana man brukar ärva. Din kusin Kevin, fick han också ärva en del? Det vet jag faktiskt inte. Det får du fråga honom om. Vi har ingen kontakt. Linda, du vet om att han muckade från kåken för inte så länge sedan, eller hur? Ja, jag hörde det. Och som av en slump så satt de här rånen ut i Hovås igång. Strax efter han traskade ut i friheten. Det är nog bara dålig timing. Kom. Aj. Hej, det är ingen fara. Det blev bara en skråma. Du skulle se efter honom. Men jag gjorde det. Så. Jag lämnar honom 2 sekunder. Här. Jag kan ta... Du kan städa upp. Så. Ja. Så, försikt bra. Nej, men sluta. Vad är det som Nej, men det var ingenting. Ja, men fråga nu. Rut undrar om du har lust att signera boken. Visst. Har du en penna? Ja, självklart. Det är till min mamma. Vad heter hon? Märta. Men sluta nu. Tack så mycket, köksmästaren. Rödkål eller rödkål? Everybody comes, everybody leaves, everybody wants to find out just what they need for the ages to come. Everybody breaks, everybody takes a spit, throw it in your face when the end is near.